Varmt välkomna till Globala torgets scen. Vi ska dra vidare med nästa sjok av spännande seminarier och program i regi av inget mindre än den riksomtäckande, supervärldsomspännande, fantastiska jättekampanjen Världens barn. En applåd för Världens barn. Varmt välkomna hit allihopa. Jag heter Louise Lindfors. Jag jobbar till vardags på Afrikagrupperna, kan man läsa här om man glömmer det. Men idag så är jag liksom helt i Världens barns tjänst. Världens barns händer, kan man säga. Och vi ska ha tre fantastiskt spännande paneler och seminarier och samtal på den här scenen nu i följd, där vi berättar om de olika projekten som gör så stor skillnad för alla världens barn. Vad är då Världens barn? Jo, det är ju en riksinsamling i regi av Radiohjälpen, och det är Sveriges bredaste kampanj för barns rättigheter runt om i världen. Insamlingen 2023 genomförs i ett unikt samarbete mellan Radiohjälpen och 13 svenska biståndsorganisationer tillsammans med tiotusentals engagerade människor från hela landet. Världens barngalan sänds i SVT och i Sveriges Radio P4. Föreningen Riksinsamlingen Världens barn ordnar insamlingsaktiviteter, sprider kunskap och tar fram verktyg så att så många som möjligt ska kunna vara med och delta i insamlingen. Och föreningens medlemmar är de här organisationerna som är med och driver insamlingsarbetet i Sverige och vars projekt för barns rättigheter globalt får stöd för de här insamlade medlen. Och i år har vi en enorm nyhet, nämligen att varje krona kommer att dubbleras. Vi har glädjen att berätta att alla pengar som samlas in mellan datumet den 18 september fram till och med den 31 oktober, så ni har fortfarande en hel månad på er att skramla, kommer att dubbleras av en insats från Akelius Foundation. Så varje krona kommer alltså att bli två. För varje hundralapp så blir det 200 kronor. Nu kanske vi kan slå ett rekord i den här kampanjen, och tillsammans så kan vi göra barndomar möjliga. Vill ni vara med och tävla? Det vill väl de flesta. Det är liksom spännande. Man kanske vinner, och det man kan vinna är en fantastisk upplevelse, nämligen att få vara med på SVT-galan i Stockholm. Det är den, nu ska vi se vilket datum det är, 7 oktober, lördagen 7 oktober, så sänds den stora galan. Det är Måns Zelmerlöw och Klara Klingenström, Oscar Sia, Thomas Stenström, massa coola artister. Det är de fantastiska programledarna Fredrik Önnevall och Farah Ababi. För att vara med i den här tävlingen så måste du swisha 50 kronor eller mer. Och då finns det på, inte första pelaren här, men andra pelaren, ett anslag där det står så här: var med i tävlingen. Och där kan du använda den QR-koden för att vara med och vinna det här fantastiska priset. Men nu ska vi gå vidare på vår färd, eller dra ut på en världsturné och ta del av vad är det för fantastiskt arbete som de här insamlade medlen faktiskt går till. Det här samtalet kommer resa ut i världen och besöka världens barnprojekt som fokuserar på rätten till hälsa. Varje dag så dör omkring 800 barn i sjukdomar som blir orsakade av smutsigt vatten. Och oroväckande många unga och barn över hela världen saknar tillgång till fullständig sjukvård. Och många lider också på en brist av kunskap vad det gäller sina rättigheter som är kopplade till kroppen och till hälsa och sexuell reproduktiv hälsa och rättigheter. I det här samtalet så kommer vi få lyssna till Röda Korsets hälsorådgivare Johanna Lönn, som berättar hur de jobbar med WASH-insatser i Libanon. WASH, det är Water and Sanitation and Health. Och i Syrien och i Bangladesh. Och den inverkan som hälsoarbete och vatten och sanitet har för just många barn och unga runt om i världen. Vi kommer få träffa WaterAid. Deras fantastiska GS Anna Nilsdotter kommer berätta om hur det är på Madagaskar. Där 63% av alla grundskolor saknar rent vatten och toaletter. De kommer berätta om varför rent vatten och fungerande toaletter är grundläggande för alla människors hälsa och välbefinnande. Och Afrikagrupperna, där jag jobbar, kommer också komma upp på scen i form av Anna Nordstrand, som är kommunikationschef, som ska berätta om vårt arbete i Mosambik, där vår partnerorganisation UNDE stärker ungas självkänsla och ger mer kunskap om sexuell reproduktiv hälsa och rättigheter.
Och det här är ett land där just sexuella övergrepp, tvångsäktenskap och tonårsgraviditeter är väldigt utbredda. Och spridningen av HIV har ökat drastiskt i just gruppen unga flickor och unga kvinnor under och efter covid-pandemin. Jag ska börja med att bjuda Johanna Lönn upp på scen från Röda Korset. Varmt välkommen att joina mig här uppe. Vi tänkte så här lite kort att du kan berätta lite om projektet. Du kanske hade med dig någon film också som du ville visa. Och sen så får du gå och sätta dig i de där mysiga fåtöljerna. Den är på. Hallå. Hej. Tack. Ja, men det är jättefint att få vara här idag. Och det är väldigt fint att få vara här och prata om vårt väldigt viktiga projekt som vi har haft ihop med Världens barn nu. Jag har tagit med mig en film som visar hur det ser ut när vi har byggt om toaletter på skolor i Libanon. Vi befinner oss på 5 skolor i Libanon där vi har byggt om toaletter och sett till att man har vatten att tvätta händerna med och haft hygienprojekt nu. Vi har nått ungefär 2100 skolungdomar. Så jag tänkte att vi kan titta på den här filmen så att ni ska förstå lite hur situationen var innan och hur fint det har blivit nu. Infrastruktursatsningen, och det vi ser är byggandet av toaletter. Och vi stöttar ett antal liknande sådana projekt runt om i Libanon. Att förbättra vatten- och sanitetssituationen för eleverna, för barnen där. كانوا كتير وضعهم سيء, كانوا جوار بالأرض. أول ما تعيرت أنا من 5 سنين عملت محاولة صغيرة, ركبت كم كرسي جديدة بس ما كانوا كافيين. أكيد البواب بقيوا قديمين, الحيطان بقيوا قديمين. Här i Libanon så bor ju många trångt, många bor i undermåliga hus och att risken att vattenburna sjukdomar som kolera sprids är väldigt stor. Och då blir rent vatten och hygien väldigt, väldigt viktigt. During the past year we were able to support about 31 schools. We provide increased water storage by providing water tanks. We provide water pumping, installation of water pumps and flow control. We provide them with hand washing stations, and we provide them with drinking water station connected to water filtration systems to ensure that the students are getting good quality water. If these facilities are not rehabilitated, the students could not use the bathrooms. So it is very important to implement this program in schools because they don't have the means and the funds in order to rehabilitate these facilities. Men precis, så där såg ni Andreas Sandin som är vår landsrepresentant i Libanon. Han berättade om det här projektet då. Och Libanon är ett land som har väldigt mycket utmaningar nu. Med elbrist, brister på rent vatten. Här hemma så känner vi av 10% inflation i plånboken. Libanon har över 200% inflation nu. Och vi vet att det här tillsammans med att landet drabbades väldigt hårt av covid-19-pandemin. Elbrist, pandemi, inflation genom taket, politisk instabilitet. Vi vet ju vem som drabbas mest där, och det är ju barnen. Så för oss var det väldigt självklart att Libanon var ett land som vi skulle jobba med. Vi är jätteglada att kunna ta det här projektet ihop. Ja, men tack så otroligt mycket. Det ska bli jättespännande att höra mer om det i samtalet sen. Då går vi vidare till nästa projekt. Och så vill jag bjuda upp, då ska vi se, Afrikagrupperna på scenen. Om du byter slide så ser jag vilken ordning det skulle vara. Förlåt, det är WaterAid. Jag ber att Anna Nilsdotter jättegärna kommer upp på scenen. Vi ska börja med också även från er, om jag förstod det rätt, att kolla på en liten film just från projektet som du sen kan kommentera lite. Tack. In Madagascar in general, we have enough water, but the issue here is the quality and then the distribution. People need to have access to clean water. The issue in Madagascar is not about the quantity of water we have, because we have
groundwater, we have rivers, we have rain. So what's really the issue here is about like making water available for people in a fair distance so they can fetch water not far from where they live, clean water. I will say that out of 5 people, 2 people have access to clean water. The water looks clean from when you see it from your eyes, but you know, because of the open defecation, because of the pit latrine, there is infiltration between dirt and then the water in the well. And the world, most of the well in Fernafist are not covered. So also there's like dirt and insects flying and getting into the water. And yeah, that's making it not drinkable. If the water is not clean, we can get diseases. We have dirty hands. We are drinking water that is not clean. That leads to diarrhea. And this diarrhea is the cause of many deaths, especially for children. And it's not only diarrhea. We have malaria. There are several other diseases that relate to water that is not clean. Many, many parents are making sure that their kids are not drinking that water. Sometimes it happens because you can't really control your kids every single day. They play in the field, they go back home, they grab a cup and they drink water directly, and they got diarrhea, they got stomach disease. So yeah, I would say, yeah, you can't really control the kids when they want to drink water that's drinky, but you just make sure sometimes when you have firewood or charcoal to boil some water and they make it available, which is come at a cost because you have to pay the firewood and then you have to pay as well the charcoal. One of the biggest issues I think I've seen is that if they don't have clean water, they're going to drink the dirty water, they're going to get sick, and they won't be able to like fulfill their education. I have seen several cases of children affected by diarrhea that died, and we can stop that by providing clean water, decent toilet, and adequate sanitation. Tack så jättemycket. Det är ju verkligen en stark film på så många sätt och drabbande. Jag vet att ni också just i den här kontexten har en utmaning kring just klimatkatastrofen och de klimatförändringar som drabbar befolkningen på Madagaskar. Vill du säga någonting om den kopplingen också? Klimatförändringarna märks ju extremt mycket på Madagaskar, och i den regionen där vi då har ett projekt tillsammans med Världens barn, vilket är i de östra delarna av landet, så märks det framförallt genom att cyklonerna som man alltid har haft har blivit många fler och mycket värre. Så vart vi än kom när vi reste på Madagaskar så såg vi spåren av den senaste cyklonen. Det var broar som var borta, vägar som var bortspolade, skolor som var förstörda till exempel. Men för barnen så handlade det ju framförallt om vattnet. Vattnet blir smutsigt till följd av översvämningar och stormar. Till exempel genom att toaletter och vattenanläggningar spolas bort. Och bajsvatten spolas ner i dricksvatten, öppna brunnar, floder som man tar sitt vatten från och sådär. Och det leder ju precis som man berättar här i filmen till diarréer, malaria, kolera och så vidare som drabbar barnen väldigt hårt. De skolorna som vi arbetar med besökte vi på plats, och i några av de skolorna så berättade rektorerna att efter varje cyklon så är barnen sjuka mellan 1 till 2 månader i de här vattenburna sjukdomarna. Ja, det är ju verkligen en slående... Jag bjuder in dig och sätter dig i panelen också. Vi kommer ju prata mer om de här frågorna, men det är en slående koppling mellan just det humanitära och utvecklingssamarbetet. Så det blir en intressant övergång då till Afrikagrupperna som jag nu bjuder upp på scenen, där vi ska gå in i ett projekt som har liksom lite mer av en utvecklingskaraktär då. För nu har vi pratat rätt mycket om just vatten, sanitet, koppling till hälsa. Men hälsa är ju mer. Det finns ju ett holistiskt perspektiv här, där då som sagt det projekt som du ska berätta om lite mer nu i Mosambik också knyter an till både
konfliktområde men också utvecklings, ja, att stärka resiliensen genom utveckling. Precis. Vår partnerorganisation inom Världens barnsamarbetet UNDE i Mosambik, det utgör ett nätverk av över 2000 unga. Det är ett studentnätverk med fokus på att utbilda och stärka unga tjejer och flickors rättigheter, hälsa och trygghet. Och Afrikagrupperna ville idag ta tillfället i akt att zooma in på ett område i Mosambik som är extra utsatt. Ett konfliktområde där det just nu pågår en allvarlig konflikt där över 500 000 unga är på flykt och lever i flyktingläger. Så vi vill zooma in på det här för att också titta på de allvarliga konsekvenserna som det här får för just unga och vilket stöd som vår partnerorganisation då stöttar med genom framförallt psykosocialt stöd, utbildningar av aktivister och mottagningar i flyktinglägren. Så vi väljer att zooma in lite på det här området för att lära oss mer om det. Så vi tittar. I Cabo Delgado i de norra delarna av Mosambik pågår just nu en konflikt och tiotusentals människor har tvingats på flykt från sina hem. Barn och unga tvingas därmed från skolbänken till en farlig miljö i flyktinglägren. Barn och unga exponeras för övergrepp som sexuellt våld och tidiga graviditeter. I området är arbetslösheten och fattigdomen enormt utbredd. Därför ser UNDE ett stort behov av att satsa på psykosocialt stöd och samtalsforum för unga i lägren. På plats finns Victorino Promoppa som koordinerar UNDEs arbete i området. Firstly, it's important to say that as youth of UNDE in Cabo Delgado, we're not feeling safe. Referring to that, it's important to say that in the beginning of this conflict, it looked different from what we're seeing today. It was speculated that poverty was one of the motivations for these attacks, and it was also believed that these attacks were driven by Islam and that they were the promoters of these attacks. Over time, it was realized that when the attacks began, the unemployment rate in Cabo Delgado was high, especially in the affected areas. With the emergency of multinational companies in Cabo Delgado, the young people from this region felt unjustly treated as they were not being considered for jobs, which motivated them to opt for insurgency. Unfortunately, these multinational companies hired people who were from other places, and this has upset many young people. Thus, the character of this problem has changed. Eu desejo que todas as crianças vão à escola, não tenha nenhuma criança na rua e que todas tenham uma família. Desejo um futuro melhor. Acho que todo mundo iria ir, mas um futuro melhor em questão de nem todos nós temos acesso à educação. Tem pessoas que não sabem ler, mas um futuro melhor, o qual a juventude terá a liberdade de fazer aquilo que bem entende e se sentir à vontade. Tack så jättemycket. Vi passar på att sätta oss. Nu har vi fått en introduktion till de projekt som ni driver i olika områden i världen. Och det som är oerhört liksom tydligt när vi ser det här är ju hur olika kriser och konflikter och kontext hänger ihop och hur det drabbar barnen som den mest utsatta gruppen på många sätt. Men jag börjar med att fråga Röda Korset, i ert arbete så har ni också en analys kring just det här som Anna var inne på med klimatanpassning eller miljöavtrycket. Det är ju också en del av utvecklingssamarbetet att få både det humanitära och vår utvecklingsinsatser att fungera. Absolut. I kontexten och inte bidra till negativ påverkan. Vill du berätta lite mer om hur ni jobbar med det i ert projekt? Ja, men
det kan göras på väldigt många olika sätt. Jag tänker jag kan dra några exempel på det, bara för att visa bredden i klimatarbetet, hur det kan se ut. För att jag tycker att vi måste komma ifrån lite av de här klassiska grejerna kanske som man pratar om. Men ett exempel som vi gör är att vi jobbar mycket med solceller. Att vi installerar solceller för att komma ifrån användning av generatorer. Både för att andas in utsläppen därifrån är inte bra, men att vi vill också komma ifrån att man behöver använda bensin som drivmedel för dem. Men i Bangladesh, där vi också jobbar väldigt mycket med mänskligt avfall, alltså vi jobbar med bajshantering. Där planterar vi ju vid sidan om också buffalogräs, för att vi jobbar i Cox's Bazar, där jag också har jobbat i 9 månader. Där det är mycket erosioner också. Så att varje gång det kommer en cyklon eller det kommer något, så vet vi att landerosioner händer. Och det drar ju bort boende, det drar ju bort skolor, allting så. Så att där planterar vi också till exempel buffalogräs som får väldigt djupa rötter. Som gör att det blir mer motståndskraftigt sen mot de här landerosionerna som är ett resultat av extremvädret vi ser. Det kan också handla om att vi rensar upp i diken och så att de kan funka med avledning också. Att vi har mycket waste management, alltså sophanteringsprojekt, så att dikerna är rena. Så att de kan leda bort vattnet också vid regn och så. Så att vi försöker ha ett helhetsgrepp runt våra insatser också så att vi kan använda infrastrukturen som det var tänkt och även bygga ny när det saknas. Vi var ju inne på det både i inledningen och också nu när du berättar om hur man holistiskt kan angripa olika typer av insatser. Hur de här frågorna också hänger ihop, både utvecklingssamarbete och att adressera kriser. Anna, jag vet att ert arbete inom WaterAid och i det här projektet också tangerar till exempel utvecklingsinsatser inom menshälsa. Vill du berätta lite mer om det arbetet och hur det liksom knyter an till helheten? Menshälsa är ju jätteviktigt för oss på WaterAid, och det handlar ju om att när vi saknar tillgång till rent vatten, på Madagaskar så är det drygt hälften av befolkningen som gör det, och 6 av 10 skolor saknar både toaletter och rent vatten. Och då drabbar det flickor och kvinnor extra hårt, bland annat, på grund av just mens. Och det leder ju då till exempel till att kvinnor, eller rättare sagt flickor, avstår från att gå till skolan vissa dagar i månaden och därmed missar utbildningstillfällen. Man saknar toaletter som går att låsa eller toaletter som är hela så att man inte kan se in. Det finns inte någonstans att slänga sina bindor, man kan inte tvätta händerna efteråt och så vidare. Och därför så är det ju viktigt när vi jobbar med rent vatten och sanitet att just titta på den här lite bredare frågan kring menshälsa också. Ja, och det tangerar ju verkligen det område då som projektet med Afrikagrupperna och UNDE arbetar inom sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Vill du dela lite mer, Anna, om vad är det som undergör som är så pass framgångsrikt? Eller vad är det själva effekten av arbetet som bedrivs i norra Mosambik? Ja, UNDE jobbar ju då på lite olika sätt. Både i de här i en ny kontext, i den här konfliktdrabbade området som vi såg här, med att skapa centrum för unga att mötas, ett tryggt reception center där man kan få tillgång till information om sina rättigheter och också få ett tryggt rum att vara. Mer generellt så jobbar ju UNDE med hälsa på flera olika sätt, mycket med informationsspridning i skolor. De informerar ute i skolorna och utbildar också då aktivister. Och det är ju väldigt viktigt just ur en hälsoaspekt i Mosambik, där till exempel, då vi var inne på det innan, men att HIV-prevalensen har ökat med 16% sedan 2021 när pandemin bröt ut. Vilket vi var där nu i våras, vilket då vår partnerorganisation beskriver att när de har pratat med sjukhusen, att de står i chock. Det är en så stor ökning och så många unga flickor som är drabbade, inte minst då i lägren där det är väldigt mycket risk för sexuellt våld. Vi ser fall av att flickor tvingas sälja sina kroppar. Det är en stor utsatthet. Och precis som Louise är inne på, allt det här hänger ju ihop. Att man, när du är i en sån här kontext, i en konfliktdrabbad kontext, också påverkar då av cykloner och enorma klimatkatastrofer i framförallt i Mosambik och södra Afrika generellt.
då är det otroligt många unga och barn som hamnar utanför klassrummet. Man kan inte gå i skolan, man blir isolerad i sitt hem eller sitt då tält i ett läger. Och allt det här får ju spin-off-effekter på både din fysiska och psykiska hälsa och välmående. Så det som UNDE verkligen gör är ju att de ser till att vara det här, de här unga människorna är. Både i då väldigt svåra konfliktområden men också i skolorna runt om i Mosambik för att stötta unga människor och lyssna på vad är det de behöver. För det är ju de som har alternativen. Och det är ju också precis det som jag vet att Röda Korset också har fokuserat på i ert projekt. Att just nå ut till ungdomar, i barn och unga i skolmiljön. Vill du berätta lite mer om just den dimensionen av ert projekt? Nej, men som vi har pratat om så vet vi att barnen är ju de som drabbas allra hårdast. Och jag har jobbat i många länder med kolera nu bland annat. Jag jobbar mycket med utbrott av smittsamma sjukdomar och sådär. Och jag har ju sett vad kolera gör med barn. Jag har ju sett föräldrar som kommer in med sina uttorkade barn som har druckit just smutsigt vatten. Och det är så lätt att förhindra det. Och det vet vi det. Med avloppssystem som är anknutna till det kommunala systemet så att vi inte blandar smutsigt vatten med dricksvatten. Möjlighet att tvätta händerna. I skolorna har vi också hygienprojekt. Vi har tagit fram ett spel som barnen kan få jobba och lära sig för att lära sig om att ta hand om sin hygien och sådär. Lärarna pratar mycket om det nu också. Man pratar om mens. Mens är en jätteviktig del att kunna ta hand om sin mens också. Vi har nästan alltid ett mensprojektkomponent också. Bangladesh jobbar vi också mycket med mens och sådär. Men så att genom att leka och lära runt hygien, man får med sig ett kit hem också till sin familj och sådär, så kan man berätta vad man har lärt sig i skolan och så. Så ser vi skolan som en väldigt viktig plats att fokusera på. Och att den ska vara trygg. Att man inte ska behöva undvika att gå dit om man har mens till exempel. Man ska inte behöva undvika att gå dit för att man vet att man kanske blir sjuk. Så ska det inte vara. Så att för oss så var skolan den självklara platsen att göra det här projektet på. Det är så spännande att höra hur allting hänger ihop. Vi har ju valt i de här Världens barn-seminarierna att fokusera på just de tre temata som hälsa, rätten till hälsa, rätten till utbildning och rätten till trygghet och säkerhet. Och jag tycker att det här samtalet visar verkligen hur väl allting tricklar i varandra. Och det går inte att sätta det humanitära mot utveckling till exempel, utan du måste ha det här helhetsperspektivet. Vårt RAIDS-arbete har ju verkligen just fokus då på de här WASH-frågorna och vatten och sanitet och så vidare. Vill du också dela med dig lite om just från Madagaskars kontext i förhållande till vad tidigare talare har berättat? Madagaskars kontext kring? Kring vatten och sanitet i förhållande till barn och ungdomar i ert projekt. Du tänker på hur situationen ser ut på Madagaskar? Ja, eller våra projekt. Ja, vad ni gör för skillnad i projektet. Absolut. Kanske. Ja. Vi finns på 7 skolor i de östra delarna på Madagaskar. Och där arbetar vi med att öka tillgången på vatten och toaletter på skolorna i ett pågående projekt. Och sen så har vi då kunnat lägga till en omfattande hygienutbildning för de här barnen och lärarna tack vare samarbetet med Världens barn. Och just den här utbildningsdelen och hygiendelen är otroligt viktig i de här projekten eftersom man inte är van vid att ha rent vatten hemma. Man är inte van att använda kanske den här typen av toaletter och att barnen då får lära sig vikten av att sköta toaletter, att tvätta händerna. Vad händer om man dricker smutsigt vatten? Vad kan hända om man inte tvättar händerna? Hur ser man till att det här fungerar långsiktigt? Och i de här projekten så når vi över 6000 barn och i förlängningen också de byar och familjer då som finns omkring skolorna. Så att det är ett jättespännande projekt som vi är väldigt stolta över och ser fram emot att se resultatet av. Det gör ju årets kampanj och insamlingen ännu viktigare när vi hör vilka fantastiska resultat som faktiskt genomförs med den här insatsen som vi alla med och bidrar till när vi är med i Världens barn. Jag ber att få tacka så jättemycket för ert deltagande i det här seminariet och de här filmerna tror jag finns på era respektive hemsidor också. Man kan gå in och kolla. Och glöm inte nu, ni som blev intresserade av det här arbetet, antingen att reach out och prata med oss som är här,
som kan berätta mer, men också att vara med i insamlingen. Vi har fantastiska frivilligkrafter här från Göteborg och andra städer i världen som skramlar och som har en QR-kod som man kan scanna, så du kan swisha med din mobil eller göra precis som du vill. Om du har en kontant så går det också att lägga i en slant i bössan. Stort tack för det här seminariet och varmt välkomna om 20 minuter igen. Och då kommer vi fokusera på andra världens barnprojekt och höra andra fantastiska organisationer berätta om sitt arbete. Tack så mycket. Mm.